Välkomna till Samtal med samhället. Jag heter Kristoffer Janvall och jag träffar intressanta människor. Vi pratar om spännande saker och syftet med de här samtalen är att man ska få resonera och tala till punkt. Och idag så har jag med mig en gäst som heter Jakob Söderbaum. Och Jakob är konservativ. Du är jurist, filosof, författare och konservativ tänkare. Även managementkonsult har jag lärt mig. Du har varit ledarskribent på Nya Värmlandstidningen, en konservativ tidning. Du har varit ledarskribent på Barometern, också konservativ. Du har varit eller är kolumnist i den kristna tidningen Världen idag. Du har varit riksdagskandidat för Kristdemokraterna. Och du har också nyligen skrivit en bok som heter Modern konservatism, filosofi, bärande idéer och inriktningar i Burkes efterföljd. Där du ställer frågan, vad är konservatism och vad står den för? Jakob Söderbaum, välkommen hit. Tackar, tackar. Ja, jurist, ledarskribent, konservativ forskare och författare. Det är så man ska känna dig. Vem är du kort? Jag tycker väldigt bra om ordet renässansmänniska, som dock har kanske lite för pompösa undertoner. Men universalgeniet ungefär. Jag är inget universalgeni, men det är många saker som jag tycker väldigt mycket om att lära mig. Jag har läst juridik och ekonomi. Jag har skrivit musik. Jag har tecknat serier. Jaha. Jag har lärt mig tyska, franska, engelska. Jag tycker om att resa och uppleva kultur på olika platser. Komma ner under ytan i ett franskt eller ett italienskt eller ett spanskt sammanhang och liksom, eller engelskt. Och känna hur är det liksom där i deras verklighet. Du ser mycket brittisk ut. Ja, det och så på det viset, jag får nya saker i olika perioder i livet som jag är väldigt, väldigt intresserad av och lär mig om det och lär mig det fullt ut. Och att skriva en bok, den senaste i raden. Du får hålla upp din bok så kan vi se den i kameran. Så där ser den ut. Väldigt spännande bok, kan jag säga. Och den kan beställas via förlaget också, förstår jag. Ja. Vad är det för ett förlag som har givit ut den? Recito. Ja. Som ger ut i första hand små upplagor. Ja. Och då har de inte så hög tröskel för att man ska få ge ut en bok där. Nej. Vilket var en fördel för intressant. Ett sånt här ämne. Ja, en bra bok. Ja. Förlåt, nu avbröt jag det. Man skulle få prata till punkt. Ja, ja, exakt. nej, men så det är väl jag i stora drag. Drivs av mycket nyfikenhet och att vilja förstå. Varför blev det konservatismen? Vad är det som tilltalar dig i konservatismen? Jag fick inte göra lumpen 1998 och bestämde mig för att då ska jag göra någon typ av insats inom politiken som någon slags bidrag till samhället. Och då gick jag med i Moderata ungdomsförbundet och visste då att jag är gammaldags moderat. Och märkte att det var alla liberaler och väldigt många kände som att det är 68-ornas barn. Det var mycket knark, mycket liksom sexfrågor som diskuterades på ett okonservativt sätt. De barnen som då lite i reaktion mot sina föräldrar blev konservativa. Det är min uppfattning. Ja. Och den uppfattningen har stått sig sedan dess, det här är över 20 år sedan. Där fanns det konservativa, där fanns det folk som hade hört talas om konservatismen och Edmund Burke och det pratades om det. Men det pratades tyst om det, man fick ha det i nätverk och lite grann, det var lite hysch-hysch. Men jag insåg ganska snabbt när jag började sätta mig in i konservatismen att jag har alltid varit konservativ. Och i det här läget är jag då 19-20 år gammal och inser att det här är värderingar jag är uppvuxen med. Fastän vi nästan inte har pratat politik hemma. Så att jag förstod någonstans väldigt djupt att konservatismen finns inom väldigt många människor. Kanske är jag mer konservativ än väldigt många.
Jag är ändå inte så där 100% konservativ enligt vad jag skriver i boken. Men det gjorde att jag fick upp ögonen för konservatismen och jag började förstå hur lite jag känner mig hemma i liberalismen. Ja. Och socialismen hade jag med modersmjölken fått med mig att det ska man undvika. Till du är inget att ha. Verkligen inget att ha. Men du konstaterar ju då att konservatismen är väsensskild från liberalismen och socialismen. Kan du utveckla det lite? Vad är det som skiljer? Ja, då skulle jag säga att det som utmärker ideologier generellt är förenklat att de bygger på någon huvudsaklig idé, till exempel frihet eller jämlikhet, och drar logiska konsekvenser av det för att vi behöver mer frihet, och då bygger man upp ett resonemang som är logiskt sammanhängande för att motivera att det ena eller andra ska befrias ännu mer. Eller vi behöver mer jämlikhet, och samma sak, man hittar på nya resonemang som är logiska för att hitta ett mer jämställt samhälle och liksom vägar till en idé. Den idén är i grunden abstrakt, eftersom den har inte att göra med hur människor är. Människor är inte födda fria. Människor är inte födda jämlika. Vi har mängder med olikheter. Det är ideal. Vi ska vara så fria som möjligt, eller vi ska vara så jämlika som möjligt. Konservatismen är inte alls på det viset. Konservatismen utgår från hur saker och ting är. Och ingenting är perfekt. Konservatismen utgår från människans natur. Människan är en blandning av gott och ont. Människan är ofullkomlig, människan är ofullkomnelig, kan inte bli perfekt. Nej. Men behöver andra människor, behöver ett samhälle, behöver en stat, en ordning, en moralisk ordning och lagsystem för att kunna verka tillsammans. Och på det viset så fokuserar konservatismen på, man kan säga, många säger att konservatismen är en filosofi, åtminstone har den en filosofi. Som utgår från de här sakerna, hur ett bra samhälle fungerar på traditionens grund. Där det då är inte bara midsommar och julafton och sånt här saker vi firar, utan också hur vi pratar, hur vi är mot varandra, vad som är rätt och fel. Vad vi uppfostrar våra barn till traditionellt. Ja. Allt det där liksom. Föds du in i ett samhälle så anammar du allt det där. Och konservatismen är ett komplext, sofistikerat försvar för de där sakerna som går långt tillbaka i tiden och som är bra därför att de har funnits länge och har stått an tidens tand. Många generationer har löst sina konflikter på det här sättet, och vi lär oss hur vi ska kunna fungera tillsammans bättre som människor. Det är någonting det är det enkla svaret. Ja, just det. Någonting som har kommit till av en kumulativ process egentligen. Då. Ja, visst. Där vi vet vad vi har. Och för att det där är ganska intressant. För att för många är nog konservatismen då, till skillnad kanske från liberalism och socialism, lite diffus. Det där är en väldigt bra, alltså det är en väldigt bra bas att stå på, det du säger. Och är det vad man skulle kunna säga att konservatismen är idag egentligen? Jag skulle vilja ge ett lite utvidgat svar på det också. För när det gäller konservatismen finns det inga enkla svar. Tyvärr. Det här får man prata till punkt. Precis. Och då skulle jag säga att konservatismen föddes ju som en reaktion mot franska revolutionen 1789. Edmund Burke i England formulerar ett i grunden filosofiskt, men med mycket också idéer som hänger delvis logiskt samman. Apropå det här med om det är en ideologi eller inte. Det Burke såg, och som det dröjde väldigt länge för många andra att se, det var att det här var inte någon lokal händelse i Paris eller i Frankrike. Det här var ett grundskott mot den europeiska civilisationen som alla europeer och även amerikanerna är en del av. Och det är därför som vi fortfarande idag har efterverkningar av franska revolutionen som känns av i våra samhällen. Rousseau härskar fortfarande inom undervisningen och sådär. Under 1800-talet så var konservatismen synonymt med höger. Det var samma sak. Liberalismen var vänster. Och högern stod för olika saker i olika länder.
Man kunde vara nationalist, man kunde vara imperialist, man kunde stå för ja, väldigt många olika saker kort och gott. Alltså väldigt kristna, både katolska och protestantiska konservativa som ändå inte drog jämt i. Men framåt slutet av 1800-talet så började man i England uppfatta Burke som en konservativ tänkare. Mm. Det fanns en konservativ rörelse, men man hade inte riktigt sett Burke förrän framåt 1880-talet som en konservativ. I ljuset av organismtanken som hade etablerat sig som en konservativ tanke då, också i England. En tanke som Friedrich Hegel i Tyskland hade bidragit väldigt mycket till att utveckla filosofiskt. I ljuset av organismtanken började man betrakta Burke som en konservativ tänkare. Ja. Och då inte bara initiativtagare till konservatismen. Vi ska komma tillbaka till Hegel också. Ja, visst. Ja. Så från 1880-talet till ungefär 1914 så blir engelsmännen överens med sig själva att Burke är konservatismens lärofader. Mm. Och detta publiceras 1912 av Lord Hugh Cecil i en bok som heter Konservatismen på svenska, konservatism på engelska. Det är intressant att den alltså finns översatt på svenska ett år efter att den kom ut. Ja. Och då kan man säga att det etableras i Europa. Och det var alldeles före första världskriget. Då är det ja, exakt. Mm. Då är det många konservativa som ser att Burke är en viktig tänkare och en föregångare. Och man börjar prata om modern konservatism i termer av att den bygger på Burke. Det gör också Cecil. Sen är vi framme på 1950-talet i USA så etablerar Russell Kirk att även den sanna konservatismen i Amerika bygger på Burke. Vilket är kontroversiellt. Han avgränsar bort både libertarianer och för hans del även välfärdskramare. Vad vi i Europa kallar socialkonservativa. Mm. Och det får till följd att konservatismen blommar upp helt enormt i USA. Och det här sprider sig över Atlanten och Kirk är översatt till över 10 språk i bara i Europa. Jag har inte kollat i andra länder. Så den moderna konservatismen då, för att komma tillbaka till din fråga, bygger på Burke och ett modernt sätt att skapa principer av hans tänkande som kan användas i olika samhällen i olika tider. Mm. Och så har man formulerat då ett antal sådana här principer och den mest kända som har formulerat dem är Russell Kirk. Och det finns alltså en dynamik i konservatismen. Det handlar inte bara om att bevara, så att säga, eller hur? Absolut. Konservatismen, då skulle jag säga att det finns också i Tyskland uppstod den här uppdelningen mellan värdekonservatism och strukturkonservatism. Det här är på 70-talet, eller slutet 60-talet. Mm. Där då att bara bevara det som är, det är strukturkonservatism. Mm. Men den sanna konservatismen har värden som bygger på traditionens grund och på människans natur och sådär. Även Kirk och även Scruton har den synen att konservatismen bygger på, den är värdeorienterad och inte bara vilka värden som helst, utan det finns ett antal specifika värden som är konservativa. Och då vill den konservativa inte bara bevara, utan bevara vissa värden och motarbeta okonservativa och antikonservativa värden. Vilket gör då att konservatismen är i grunden reformvänlig och den har en egen samhällsanalys. Ja, det måste väl nästan vara det om man tänker sig den här kumulativa processen. För det är ju byggstenar hela tiden som läggs på andra och där den nya byggstenen är beroende av den föregående. Det är ju ingenting som är taget ur luften utan det bygger på en tradition, eller hur? Ja. Men du, om man då, så finns det de som kallar sig för liberalkonservativa och andra då säger att man är socialkonservativ. Var det ligger skillnaden kan du säga? Till att börja med så har de en stor gemensam värdegrund och samhällsanalys. Mm. Det är inte två skilda inriktningar. Och då ska man förstå det också lite grann i historiens ljus att
det som händer på den europeiska kontinenten i kölvattnet efter att Burke har publicerat sin berömda Reflections on the Revolution in France är att det uppstår motståndsrörelser mot revolutionen. En kontrarevolutionär ideologi börjar växa fram med framförallt Frankrike och Tysklands tänkare där. Och det är från den kontrarevolutionära ideologin som socialkonservatismen växer fram. Den importeras till England med Disraeli och det är helt enkelt en mer det här, ja, låt oss säga så här i alla fall, att en mer socialt ansvarstagande, mer nationellt fokuserad på den nationella gemenskapen inriktning av konservatism. Burke man kan inte hitta stöd hos Burke för en välfärdsstat, men han pratar om att hela samhället har ett ansvar för de som har det sämst ställt. Så han är inte emot att man tar ett sådant ansvar. Och då kan man säga att socialkonservatismen då, som är för en välfärdsstat, tar det här lite längre än vad Burke hade accepterat. När liberalkonservatismen börjar växa fram, ska vi säga på ett nytt sätt, 2.0, i mellankrigstidens England, så handlar det om att fokusera mer på Burke och på Adam Smith, som Burke var en stor beundrare av. Och Burke har också skrivit en pamflett om ekonomisk teori där man ser hur Adam Smith tänkande kommer gå tillbaka liksom, eller gå in i Burkes förvaltarskapstanke. Och så på sätt och vis är liberalkonservatismen framvuxen inom Tories. Men där den då, man kan hävda att den då är mer trogen Burke. Men i det nya ljuset av historien. Och på det viset så framväxer under 1900-talet, när man har börjat förstå Burke som den konservativa lärofadern, så framväxer socialkonservatismen och liberalkonservatismen som två delvis skilda idétraditioner på detta vis i relation till varandra. Men hur skulle du säga att det här, vilken funktion fyller de i svensk samhällsdebatt idag? Alltså du skriver i din nya bok här, Modern konservatism, att konservatismen har de gör en annan samhällsanalys än liberalismen och socialismen. Och vilken funktion får den i svensk debatt idag? Så är det, vad är den praktiska betydelsen? Hur kan man omsätta det här i praktiken som du ser det? Jag skulle säga att under mycket lång tid så har det konservativa perspektivet saknats i svensk politik. Traditionellt så har det hört hemma inom Moderaterna, som dock kastade det över ända i början på 80-talet. Sen så har det hela tiden funnits konservativa inom Moderaterna. Var det så sent, höll jag på att säga, var det inte Yngve Holmberg redan på 60-talet som började göra avkall på den gamla klassiska högern, sen när man bytte namn också till Moderaterna? Det kan man säga. Och Gösta Bohman tror jag att många skulle kalla den sista riktiga konservativa moderatledaren. Samtidigt som han också då förde fram en i allra högsta grad riktig liberalkonservatism i linje med en svensk variant av vad Thatcher och Reagan hade i England. En gammal hedersman, reservofficer i artilleriet och halvdöv. Ja. en samhällsbärare. Ja, visst. Nej, men så vad konservatismen spelar för roll i dagens samhällsdebatt är att den representerar ett perspektiv som många vanliga människor, tror jag, känner samhörighet med. Därför att allting i vårt vardagsliv och så där bygger på i någon mån på seder och traditioner. Och mycket av det här är sånt som har börjat, vanliga människor börjar också, inte bara vi intellektuella konservativa, utan vanliga människor börjar också uppleva att mycket av det här är hotat. Och det är överhuvudtaget så som konservatismen också har utvecklats. Alltså ju mer
det gamla etablerade har varit hotat, desto mer har konservatismen behövt idéutveckla sig, utvecklas filosofiskt och så vidare. För det var vad som hände efter franska revolutionen egentligen. Ja. Och även efter ett uppslitande Napoleonkrig då som varade i 20 år egentligen. Precis. Och sen följde den industriella revolutionen och vände upp och ner på väldigt mycket. Just det. Och sen så både kom demokratiseringen och så kom världskrig, så kom kalla kriget. Mm. Allt det där har präglat väldigt mycket hur konservatismen har uppfattats av intellektuella konservativa. Ja, har den saknats, tycker du, den svenska politiska debatten kanske egentligen under hela efterkrigstiden? För även om högerpartiet då, och vi sa att moderatledaren Gösta Bohman var den sista konservativa moderaten i alla fall, så var det väl ingen som präglade debatten. Kanske snarare då en socialkonservatism inom den gamla socialdemokratin. Ja, och jag skulle säga att under hela kalla kriget då, det vill säga från andra världskrigets slut och fram till järnridån föll, så är det ju i hela, liksom på hela den globala arenan, så är det liberalismen som står mot socialismen. Mm. Det är USA mot Sovjetunionen i huvudsak. Och i den, när det tar kontroll över liksom all samhällsdebatt överallt, så trängs konservatismen ut. I mångt och mycket. Då ska man ändå ha klart för sig att i USA, som då i grunden är ett väldigt liberalt land, men det är också mycket ett konservativt land. Där blommar alltså från 1953 och framåt blommar upp en enorm intellektuell konservatism. Och det är bevisat i forskning att det är detta uppblommande av konservatismen som leder till att Ronald Reagan blir president. Ja. Det är det som Russell Kirk och William Buckley och andra startar på 50-talet som leder till Ronald Reagans presidentskap 30 år senare. Mm. Vilket, tänker jag då, att med dagens svenska mått mätt, att vi står kanske någonstans idag där man gjorde i USA på 1950-talet. Och då kanske vi inte ska vara jätteledsna om allt som vi konservativa, om allt vi hoppas på inte infaller direkt. Men om vi tänker oss en 30-årsperiod så ser det ganska bra ut just nu. Mm. Allt tar ju sin tid, det är en process. Det gör det. Och men vilket eller vilka partier i Sverige idag skulle man kunna säga är eller har en antydan till konservatism i alla fall? Det här är en väldigt viktig fråga och väldigt aktuell fråga just nu, som inte heller har något jätteenkelt svar. Jag skulle säga att Moderaterna, om man börjar i den ändan, det är som parti som har uppfattats som det konservativa partiet i 100 år. De har nu, efter att ha kastat ut väldigt mycket konservativt idégods under 2000-talet och kastat ut liberalt idégods för att bli ett pragmatiskt maktparti i lite socialite-utförande, är det många som har tyckt att både Alliansen och Reinfeldts nya moderater har varit. Mm. Nu försöker de hitta ett nytt sätt. De har tagit fram ett nytt idéprogram som smakar konservatism rakt igenom. Men frågan är om det inte bara är en fasad. För att det finns mycket liberala idéer bakom motiveringarna. Ja, för Ulf Kristersson och dagens partiledning är väl inte kända för att vara konservativa egentligen? Nej, de är kända för att vara liberaler. Ja. Så det här är en fasad då, menar du? Jag skulle ändå säga att det är ett sätt att anpassa sig till tiden och hitta en väg till en konservatism för 2020-talet. Mm. Och det är en seriös ansats. Ett sätt att locka tillbaka väljare kanske från definitivt. Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna. Precis, och det är ett stort steg. Men det är det första steget från att inte ha liksom varit speciellt konservativa. Och man behöver se det på det viset, att det är steg mot en riktning snarare än att Moderaterna blir ett genomgående konservativt parti. Så att jag hoppas att Moderaterna fortsätter i tangentens riktning. Sen skulle jag säga, Kristdemokraterna antog år 2002 ett för dem helt nytt sätt att tänka i sitt principprogram. De anslöt sig till den ideologi som heter kristdemokrati och som i mångt och mycket bygger på katolsk sociallära, som bygger på naturrätten. Och Edmund Burke var en tänkare i naturrättens hägn, vilket gör att det finns väldigt mycket likheter mellan
Edmund Burkes synsätt så som vi idag uppfattar det på 2000-talet och den ideologiska kristdemokratin. Mm. Läser man Kristdemokraternas principprogram från 2002, nu vet jag att de har ju senare uppdateringar och jag har inte nagelfarit dem. Men då känns det i alla fall som att det här Burke hade velat vara med i det partiet. Och sen så har Kristdemokraterna också behövt genomgå en resa från att vara ett ganska rödgrönt parti till att de senaste 5-6 åren med verklighetens folk och sådär prata konservatism och försöka fylla den här retoriken med politik. Mm. Och där tycker jag att de är på god väg, men de är inte riktigt, riktigt där kanske. Men de är på god väg. Jag skulle säga att de klarar sig bra. Mm. Så har vi Sverigedemokraterna som har antagit både en etikett som socialkonservativt parti och ett idéprogram som jag också tycker kvalificerar som socialkonservativt i den bemärkelse som jag uppfattar konservatismen. Det man skulle kunna tro med Sverigedemokraterna är att det finns mycket välfärdskramare som inte bara är för så att säga Bismarcks variant av välfärd utan den socialdemokratiska i stor utsträckning väldigt styrande typen av politik. Ja, vi ska komma tillbaka till Bismarck, men socialdemokratin vidareutvecklar ju det konceptet till det som blev välfärdsstaten sen så småningom. Ja. Men det är väl ganska naturligt att man hittar ju väldigt många gamla, vad ska vi säga, gråsossar inom Sverigedemokraterna idag. Ja. Liksom gamla konservativa moderater. Precis. Och jag tror att många av de personerna är konservativa. De kanske är mer konservativa än vad de själva tänker. Även om de nu då de senaste åren har börjat tänka på sig själva som konservativa. Men konservatismen är inte att bevara den socialdemokratiska välfärdsstaten. Den socialdemokratiska välfärdsstaten är ganska antikonservativ. Den konservative vill ha ett annat samhälle. Nämligen? Jag kan inte bara lägga upp ett sånt här program enkelt hur man ska genomföra det. Men nej, det hade varit lite mer för enkelt. Civilsamhälle. Ja, civilsamhället är väldigt återtryckt tillbaka. Och starkare familjer. Även familjen har blivit ganska åthutad och relativiserad under de senaste 50 åren. Men du kan det ha varit så att konservatismen också oförskyllt fick sig en törn efter 1945 och kanske redan efter 1918, efter de båda världskrigen. Alltså att många idag blandar nog ihop konservatism med höger och fascism. Men det är ändå viktigt att skilja dem åt. Fascismen har ju sin grund i socialismen egentligen, precis som nationalsocialismen hade ju ingenting med konservatism att göra. Hur skiljer man de här olika ismerna, om vi säger åt bäst egentligen? Vad är det man ska tänka på? Vad är det som är signifikativt och tydligt för konservatismen som saknas i det här som man lite slarvigt kallar extremhöger idag? Ja, då skulle jag återigen säga det här med att synen till exempel på människans ofullkomlighet. Att vi ska inte skapa en idealmänniska. Mm. Vi ska inte ha världens mest jämlika människa. Vi ska inte ha världens friaste människa. Vi ska inte ha rasrena människor. Det är ideal som skapar stora problem både för människor, uppenbarligen, och för samhällsgemenskap. Där man försöker bygga någonting som sagt då på skrivbordsidéer som inte är förankrade i verkligheten. Men att konservatismen utgår från verkligheten och utifrån att människan kan aldrig bli ett ideal. Vi ska inte ha något ideal, men vi kan ändå göra ett samhälle som är bättre lämpat för människorna givet den mänskliga naturen. Ligger det här i svenskens intresse att ha den här ideologin? För här är vi tillbaka på, kan man omsätta det här i praktisk politik i Sverige idag? Jag tror att väldigt många människor idag är
ganska trötta på liberalismens svar på samhällsproblemen. Det är lite experimenterande helt enkelt och lite lösligt i... Och jag tror att många är väldigt trötta på socialismens svar. Och på det viset så är ju konservatismen, som har en helt annan samhällsanalys, den är i alla fall intressant för den som vill hitta ett alternativ. Men jag tror att den är mycket, mycket mer än så, därför att den talar till sådana här saker som inte, som sitter i människor. Människor kan lätt relatera till de här sakerna om man bara sätter ord på det. Men i väldigt många år nu så har det inte funnits i samhällsdebatten folk som har satt ord på det här eller kunnat motivera konservativa ståndpunkter med en konservativ analys. Man kan komma fram till samma ståndpunkter utifrån olika analyser. Ja, jag förstår det. Det är intressant det här. Och det, men du har ju, nu ska vi bli lite teoretiska kanske här. Men du har ju skrivit då en hel del och är lite inspirerad av den tyske upplysningsfilosofen, får vi kalla honom, Friedrich Hegel, eller Georg Wilhelm Friedrich Hegel egentligen. Och han är en av 1800-talets stora banbrytare inom filosofin och den politiska filosofin. Hans tankar har inspirerat både marxister och konservativa. Marx anammade mycket av hans tänk, liksom Nietzsche. Och du har skrivit om Hegel i din bok nu. Vi ska kanske lite försöka reda ut hur det här har påverkat hans eftervärld. Och framförallt när det gäller de konservativa. Vad säger du där? Hur påverkar Hegel konservatismen idag? Hegel har kommit till heders igen inom konservatismen. Han var ju, förlåt, han var ju lite av en sån här renässansmänniska. Han har någonting för alla, så att säga, va? Oh ja. Som, ja. Absolut. Och då skulle man ändå säga som så här att de tre främsta konservativa tänkarna under de senaste 65 åren, internationellt sett, det är Russell Kirk, Michael Oakeshott och Roger Scruton. Scruton ska vi återkomma till strax här. Och både Oakeshott och Scruton bygger sin konservativa filosofi som en syntes mellan Burke och Hegel. Medan Kirk för sin del, han sa att Hegel har ingenting att göra med konservatismen, och han motiverade det och han var väldigt tydlig med det. Därför menar jag då, och andra med mig, att Kirk behöver förstås inom ramen för den liberalkonservativa sfären. Vi snackar också Reagan och Thatcher som exempel på politiker där. Medan Scruton mer representerar den socialkonservativa sidan, där då också Disraeli och Bismarck till exempel hör hemma. Oakeshott hör egentligen hemma i båda lägren, därför att han, till skillnad från både Kirk och Scruton, så har han inte gjort väldigt stora, breda filosofiska utvecklingar, utan han fokuserar på det konservativa förhållningssättet, han fokuserar på civilsamhället och dess filosofi, och på, han kritiserar socialismen och liberalismen som sådana, med rationalism in politics och sådana essäer. Så att han har bidragit, Oakeshott har bidragit med några pusselbitar till det här pusslet, som jag skulle ändå säga då att Kirk och Scruton har lagt de övriga bitarna. Och Hegel har då kommit till heders igen, först genom Oakeshott som då är samtida med Kirk. Han är verksam, han skriver konservativa texter, ska jag säga, från 50-talet och några decennier framåt. Och Scruton säger då i sina böcker att ingen konservativ tänkare är lika viktig för vår tid som Hegel. Och han varierar den utsagan på olika vis. Enligt Scruton är Hegel den viktigaste tänkaren, åtminstone lika viktig som Burke. Oakeshott skriver att Hegel är viktigare än Burke, men det är också för att Oakeshott är en ganska elitistisk typ av filosof som tycker att Burke var inte riktigt
så kvalificerad som Oakeshott tycker. Men Hegel har de kvalifikationerna. Detta är hur Hegel då återkommer inom modern konservatism. Och då kan man säga att medan Kirk sträcker sig från Amerika till Europa och säger att vi äkta konservativa i Amerika ser också Burke som våran lärofader. Han räcker ut handen på så vis. Då sträcker sig Scruton till kontinenten från den anglosaxiska sfären och säger att vi konservativa ser också Hegel som en viktig allierad. Mm. Och han kopplar på Scruton och Oakeshott kopplar på Hegel, delar av Hegel, nämligen andelsfenomenologi och rättsfilosofins grunddrag som stöd för Burke. Så att Hegel blir ett sofistikerat sätt att motivera de ståndpunkter och de synsätt som Burke står för. Och då ska man också säga att den tidiga konservatismen som vi var inne på för en liten stund sedan i 1800-talets Europa, där är Hegel en väldigt viktig influens. Så det här är ett sätt att samla den internationella konservatismen kring två gemensamma tänkare som går ihop på ett sätt som då Oakeshott och Scruton förklarar. Och Roger Scruton, han var kulturkonservativ, han var socialkonservativ och han är ju en av de stora som du nämnde och gick bort för ganska precis ett år sedan. Du kände honom eller träffade honom i alla fall och han var inspirerad av, ska vi säga, Platon, Kant, Burke och Hegel. Och du har sagt vid något tillfälle att Scrutons tankar, det är en syntes mellan Burke och Hegel. Och du var inne lite på den, kan du kort bara sammanfatta den syntesen? Och då skulle jag säga, att, för det är klart att en analytisk filosof som Scruton, som har varit professor i filosofi bland annat, han bygger naturligtvis på många filosofer. Och Platon är en av dem. Aristoteles desto mer. Det finns en viktig skillnad mellan Platon och Aristoteles, till exempel i synen på moral och människans relation till det som är sant och rätt. Ja. Där Platon säger att allt det här existerar utan att människor existerar. Aristoteles menar mer att allting bygger på mänsklig förståelse och mänskligt utbyte. Mm. Scruton är mer aristotelian, medan samtidigt Burke var också till stor del platonist. Alltså. Så allt det här går ihop. Liksom. Mm. Det finns ett träd, kan man säga, av konservativa tänkare som leder till Burke. Och då fick Burke man fram det bästa av varje egentligen. Ja, precis. Så konservatismen bygger ju på, också på antik filosofi. Mm. Så din fråga var väl egentligen då om Scruton och att han ser att Hegel, det är ju det här att Hegel kan användas då som ett stöd till Burke. Och det har ju även Oakeshott gjort då. Så Scruton, han hävdar som sagt att Hegel är minst lika viktig för konservatismen som idébildning. Minst lika viktig som Burke. Därför att också Hegel har en sån hög grad av, så högt sofistikerad grad av filosofi som i de här delarna fortfarande idag, 200 år senare, anses reflektera verkligheten så väl, så vitt som dagens vetenskapsmän kan se det då. Mm. Hegel är inte ifrågasatt i de här bitarna, andelsfenomenologi då, och mycket av det som har med samhällets och civilisationens utveckling som han beskriver i rättsfilosofins grunddrag, kallar jag den. Den är inte översatt till svenska, men grundlinjen, dess filosofi, dess rätt. Hegel var ju lite senare än vad Burke var. Edmund Burke, han var då en 1700-tals filosof i första hand. Och han var en, som vi var inne på, en stor kritiker av 1700-talets stora politiska omvälvning, nämligen den i Frankrike från 1789 och framåt. Ja. Och den reaktion vi sen såg på franska revolutionen, Napoleonkrigen i Europa efter 1815, det blev ju en konservativ reaktion som i sin tur då lockade fram liberalism och socialism, kan man säga, va, som
båda egentligen odlades och föddes där kring mitten av 1840, revolutionsåret. 1848 framförallt kom ju marxismen och manifestet. De fanns tidigare, men fick förnyad kraft. Ja, och liberalismen är ju John Locke, 1600-tal. Ja, det är ja, den första ideologin. Och socialismen kom ju under franska revolutionen egentligen. Ja. Men det fick ju egentligen renodlades på ett sätt. Precis. Eller hur? Samtidigt så kan man säga att franska revolutionen var ju en borgerlig revolution. Men absolut, det finns mycket liksom frön till det som blir socialismen i 1789, och 1848 är ju ett rött revolutionsår på många håll i Europa. Och Europa efter franska revolutionen, efter Napoleonkrigen, genomgår ju en mycket stor metamorfos, både socialt, kulturellt, politiskt och även industriella revolutionen. Många samhällen går från agrarsamhället till att bli industrialiserade och sådär. Och både liberalismen och socialismen och konservatismen, som då är de tre stora huvudideologierna, de utvecklar ju sig jättemycket under den här tiden och under intryck av de händelser som äger rum runt om i Europa. Allt det här är både i relation till händelserna och i relation till varandra som de utvecklas. Det här blir ju en balansgång mellan de här ismerna under 1800-talet, precis som vi har haft en balansgång, eller kanske snarare en clash mellan ismer på 1900-talet. Och sen kommer då på 1860-talet med så att säga, fransk-tyska kriget 1870-71. Som en kulmen kommer den store tyske eller preussiske statsmannen Bismarck, en konservativ med sina socialförsäkringslagar så småningom då, som ett led i att mota Olle i grind, så att säga, att då göra socialismen tandlös och ointressant för de tyska arbetarna, som man gav då en bättre tillvaro. Och det... Också som ett sätt att skapa samhällsgemenskap i sitt nya tyska rike. Så det var inte bara ett sätt att undvika en socialistisk revolution som du ser, utan det var... Nej, och han bygger på den gamla, ska vi då kalla den kristna tanken, att man måste ta hand om dem som inte kan ta hand om sig själva. Som då på det sättet är väldigt tydligt uttryckt hos Burke. Och Bismarcks sätt att formulera då de första dragen av politisk, en välfärdsstat, är ju på det viset ett exempel på där konservativa politiker gör stora insatser för de svaga i samhället. Något som jag tror de senaste 30-40 åren i västerländsk samhällsdebatt inte pratar så mycket om. Kanske mycket därför att amerikanska så kallade konservativa och mer eller mindre riktiga konservativa är helt emot det här med välfärd också. Men i grunden så är alltså allt som har med välfärdsstaten kommer från konservativa tänkare och politiker från början. Bismarck i Tyskland, Disraeli i Storbritannien och Rudolf Kjellén i Sverige. Det är de som formulerar det som sen blir välfärdsstaterna. Ja, det här är väldigt intressant, och tyvärr så räcker ju inte tiden till för att resonera så länge kring det här, men vi får kanske anledning att återkomma till det. Men jag tycker du har skrivit en gedigen avhandling med din bok Modern konservatism. Vilken respons har du fått? Den har inte varit ute så länge, det är ungefär en månad. Ja. Så att jag har mest fått privata reaktioner. De har varit genomgående positiva. Den anses fylla det tomrum som jag hoppades att den skulle fylla. Går man till exempel till ett vilket som helst stadsbibliotek runt om i Sverige, så hittar du inga böcker av Kirk, Scruton eller Oakeshott. Nej. Fastän det är de som är de stora tänkarna. Nej. Det finns ett stort kunskapsgap här som den i alla fall verkar fylla ut på ett tillräckligt bra sätt enligt den responsen. Jag lyckades få fram ett exemplar av Scruton för några år sedan via Norrköpings stadsbibliotek faktiskt. Ja. Jag tror de lånade in den någon annanstans ifrån. Ja. Så det finns inte många.
Nej. Men du, ser du att konservatismen idag är en växande politisk rörelse i spåren av en ganska vilsen vänsterliberalism? Skulle man kunna säga så? Absolut. Och allt det här hänger ihop. Vilka idéer som blir dominerande under en viss tid hänger också ihop. Både med de så att säga, samhällsproblem som finns då, uppfattas då, men också hur saker och ting har diskuterats tidigare. Mm. Så att efter järnridåns fall så var egentligen socialismen död. Mm. Men den har hittat nya sätt, vad till exempel gäller både välfärd och miljöfrågor, att föra fram sin agenda. Därför är det så intressant att Scruton är en tänkare som lyfter fram både välfärdsfrågorna och miljöfrågorna ur ett helt annat perspektiv, det konservativa perspektivet, som handlar om personligt ansvar i närsamhället och ja, på det viset, ja, då, vilket inte är den stora globala politiken och så. Jag tror också att i och med corona och så nu så börjar väldigt många människor i västvärlden i alla fall att ifrågasätta det här med den globala integrationen av alla samhällen. Mm. Och ska vi bara liksom smeta ut allt in till en grå massa så att alla känner igen sig om de besöker olika delar av världen? Ja, det är intressant, för nu sitter vi här vare sig vi vill det eller ej och vi kommer ingenstans. Och det kanske är bra att vi får sätta oss ner och tänka efter. Ja, det är ju tid för reflektion och det är tid att fundera på vad har vi och vad är det vi vill ha egentligen och vem har en bra analys kring det här? Mm. Ja, vad spännande det här. Och jag tror att vi kommer tillbaka till det, men nu avslutningsvis, för nu lider tiden lite grann, så ska jag gå över till någonting helt annat, bara kort. Du är ju konservativ och du har erfarenhet av nyhetsmedia, vet jag. Du har arbetat på tidningar. Och jag tänkte då ställa några frågor till dig avslutningsvis, 3 stycken. Du får välja det ena eller det andra. Ja. Och då frågar jag dig. Väljer du Nya Värmlandstidningen eller Barometern? Nya Värmlandstidningen. Tack för det. Väljer du Bismarck eller Disraeli? Disraeli. En roligare karaktär. Ja, Bismarck var nog inte så humoristisk. Nej, exakt. Han hade snygga mustascher. Ja, och hårda nypor. Ja, järnkanslerna. Väljer du alternativ media eller gammelmedia? Gammelmedia. Ja, varför då? Jag har aldrig riktigt sett tjusningen i alternativmedia. Jag förstår att det fyller en funktion, men jag är nog lite gammaldags. Ja. Jag gillar Svenska Dagbladet och Dagens Industri, även om de har blivit mycket sämre än tidigare. Jag gillar text snarare än bild. Och papperstidningar. Och papperstidningar. Jakob Söderbaum. Tack för att du gästade oss på Samtal med samhället. Tackar. Och tack alla ni som har tittat och lyssnat på det här mycket spännande samtalet. Vi kommer snart igen. Se oss då. Hej.